Jag tänkte visa hur man söker efter dussmaterial i Malmö delar. Vi skriver dusm. Vi klickar på filter. Vi klickar bort arbetsområde, lektion, moment. Och så söker vi. Nu får vi upp ett antal sökresultat. 41 träffar för att vara exakt. Om vi till exempel klickar på dusm sociala medier så kommer vi till detta resursmaterial. Vi klickar. Så här kan ett resursmaterial se ut.